tror du om de här då? Ekologiska tygskor från Norge. Tygskor? Kör vi på skinnskor? Ta lite jävla ansvar för fan. Du har bytt stil va? Mycket skinn? Jag har blivit död organ. Död organ? Äter och klär mig bara i sånt som innehåller döda djur. Har ni inte andats så stoppar jag det inte i munnen eller sätter det på kroppen. Varför då? För att jag vill ha en bättre värld, vad fan. En ljusare framtid för våra unga. Vad menar du? Kolla vad folk stoppar i sig för skit. Sallad och potatis och bröd. Naturen. Folk äter upp naturen. Det är växter som skapar syret på jorden, eller hur? Ja, jo, det är... Smart att äta upp dem då. Vart ska syret komma ifrån? Ska vi kvävas då, eller? Ät en häst eller en ko eller åtminstone en jävla räka istället för träd. Fast nu är det ju faktiskt inte så många som äter träd. I regnskogen skövlas det tusentals träd varje dag. Och går du ut i den svenska naturen så ser du att det händer här också. Skrämmande för fan. Jo, men det där är ju inte för att träden ska ätas. Det är ju för pappersindustrin och träindustrin. Du är så jävla naiv. Du är gjord av kött, inte av växter. Eller hur? Ja. Du är vad du äter. Alltså om du stoppar i dig en massa växter, då kommer du ju bli en växt till slut. Som de här vandrande träden i Sagan om ringen typ. Du är gjord av kött. Ät kött. Du, det är faktiskt vetenskapligt bevisat att man mår väldigt bra av att äta grönt. Ja. Det finns vetenskapliga bevis för att djur mår bra av att ätas. Jag läste att stresshormonerna hos ett djur minskar med 100% före och efter slakt. För att djuret dör när det slaktas. Ja. I det här stressiga jävla samhället vi lever i behövs det mer lugn och ro. Det behövs mer död. Vad fan är det där för något? Köttsaft. Kött. Sjukt nyttigt. Bra. Nej, jag är allergisk. Halli, hallå killar. Hittar ni något spännande? Ja, jag funderar lite på de här kanske. Ja, våra ekologiska tygskor från den norska Bergsby Nageltrång, ja. Superpilska, väldigt krispiga och otroligt PK. Ingår i vår Rädda Varvalens kampanj som faktiskt har initiativtagare till här i butiken. Ja, men vad kostar de? 28 390. Mm. Men då är ju de också tillverkade av en ekologisk norrman som är uppfödd helt på sågspån. Det medföljer ett intyg på det också. Du, skinnskorna där borta, vad är det för dött djur i dem? Jaha, nej, det där är inte äkta. Vi har gjort ett ställningstagande, vi avstår helt ifrån mocka, skinn och läder i den här butiken. Bomullskläder du har på dig, eller? Precis. Ingen polyester alls? Nej, det är ingen polyester. Det är 100% bomull, det är mer miljövänligt så. Åt du till lunch idag? Vad sa du? Vad åt du till lunch idag? Ja, det blev en superhärlig karamelliserad sparris på en bädd av granrik. Du är vegetarian alltså? Eller vegan faktiskt, sen födseln. Jag funderar lite på dem så får jag se. Ja, absolut. Mm. Ja. Jävla mördare! Usch! Kött är gött!